Allt för många organisationer som inte når sina mål konstaterar, vad synd att vi inte nådde målen, hoppas det blir bättre nästa månad. Men då missar man hela potentialen att genom måluppföljning driva ett agerande som leder till att man faktiskt når sina mål. Att arbeta med mål kan också för många vara både lite läskigt och svårt. Vad som måste uppnås blir ju väldigt tydligt med ett mål, men inte nödvändigtvis hur vi ska agera för att nå målet. Och det är i sådana lägen lätt att uppföljningen blir både känslostyrd och spekulativ utifrån egna åsikter, tolkningar och erfarenheter. Och låter man åsikter vara styrande är risken betydligt större för att man fattar fel beslut. Det är därför viktigt att arbeta med faktabaserade beslut. Och det handlar egentligen om att systematiskt förbereda sig inför ett uppföljningsmöte genom att 1. Genomföra en orsaksanalys där man hittar den verkliga grundorsaken till ett utfall och inte bara symptomet. Och utifrån den insikten fundera över vilka möjliga actions har vi och också då värdera vilken av dessa actions som vi ska välja. Och 3. Att verifiera att de beslut som har tagits tidigare verkligen genomförs, så att vi endast fattar nya beslut på aktiviteter om de tidigare besluten inte gett tillräcklig effekt. Sammanfattningsvis kan man säga att utöver det faktum att faktabaserade beslut ökar sannolikheten för att man når sina mål, så uppstår också en rad andra positiva effekter. Bland annat får man en ökad förståelse för vad som påverkar vad, vilket i sin tur ger ett kollektivt lärande kring sin egen verksamhet. Faktabaserade beslut ger också en tilltro till att de aktiviteter som man beslutar sig för att göra också kommer att påverka på sitt mål. Och det skapar en trygghet, vilket ökar medarbetares engagemang, därför att man känner att de aktiviteter vi genomför blir meningsfulla. Och sist men inte minst så ökar det också effektiviteten. Genom att man blir mer precis i vilka åtgärder som sätts in så undviker man onödiga aktiviteter, vilket i sin tur då frigör tid och resurser.